Åh, tack helige Ande för att du är här just nu. Tack helige Ande för att när du manifesterar dig så blir det glädje. Du Herre är vår glädje. Helige Ande, vi behöver dig mer än någonsin idag. Så kom, kom och var i var en av oss. Berör varenda en som är här, berör varenda en som tittar på den här sändningen just nu. Så att alla kan se att du är verkligen levande. Amen. Amen. Jag vet inte hur ni tänker, men jag tänker oftast på den heliganden, eller jag har tänkt oftast på den heliganden som en känsla, en slags kick. Man har sett alla de här liksom som blir berörda, ramlar på golvet, sprattar som fiskar, eller de får den här rysningen i kroppen, eller elektricitet som kommer. Och jag vet inte om det är många som har känt som jag, den här besvikelsen också när folk ber för dig och det händer ingenting. När du är i en församling och det kanske inte händer någonting. Och jag har tänkt på det lite grann och vaknade ett antal gånger i natt. Och verkligen fick till mig väldigt starka så att den helige Ande är ingen känsla. Den helige Ande är ingen spöke på något sätt. Utan det är en person som lever i dig och mig. Den dagen du sa ja till Jesus så flyttade han in i dig. Han är levande. Och för att han ska komma igång i våra liv så måste vi också röra oss. Jag menar, idag så spelade vi musik, det var härligt. Men när jag står som en stolpe där bak så händer ingenting. Men när det är så fort du börjar röra dig, varenda en som var inne börjar röra sig, det händer någonting. Det blir en gemensamhet som inte kan rubbas av någonting. Och så är det med den heliga anden som bor i dig. Om du börjar gå med honom hand i hand, om du låter honom börja beröra dig, så kommer det att hända saker och ting. Annars det enda vi kommer att bli, så som jag har blivit länge, besviken. Man berör händerna på folk som är sjuka, eller händer ingenting. Man ber att den heliga anden ska komma med el och lågor, det händer ingenting. Varför? På grund av att vi tror fortfarande att det är en känsla. Och det är ingen känsla. Det är ett levande person som finns i oss. Att jag tänker så, det är på grund av att många gånger har jag bett till Jesus, många gånger har jag bett till Gud och jag har brutit det lika fort. Lika fort. Jag har berättat för alla gånger när jag kanske har suttit häktar och bett till Gud, släpp mig, hjälp mig. Och jag har blivit släppt och så har jag inte hunnit utanför polisstationen för jag har redan glömt honom. Men vad jag har tänkt är att jag aldrig har bett den heliga anden om någonting. Och när jag tänkte på dig i förmiddag så tänkte jag, hur kan det komma sig att jag inte har gjort det? Jo, för inom oss så finns han. Och då vill man inte göra någon besviken utan att ens veta om det. För det står också i Bibeln liksom, du kan göra Jesus Gud besviken, men akta dig för att göra han besviken. Och det är det vi borde tänka på. Jag läste också, till jag delade med pappen när jag kom, jag läste också i Bibeln liksom att när Kristus, när du säger ja till Kristus så kommer allt att gå väl. Jag läste samma sak på engelska och där står det liksom, när Kristus lever i dig så kommer det gå väl. Det är jätteskillnad. Och det berörde mig kraftigt på grund av hur många gånger predikar vi inte om liksom att så fort du säger ja till Kristus allt kommer bli bra. Men idag skulle jag vilja säga, så fort du släpper Kristus in i ditt hjärta så kommer det att bli bra. Det är skillnad med att säga ja och släppa in honom i ditt hjärta. Det är jätteskillnad. Varför jag säger det? På grund av att jag sa ja till honom för 25 år sedan kanske. Jag vet inte, jag har tappat räkningen. Men inte förrän jag kom till Borås och jag började liksom umgås med honom, bygga en relation med honom och släppte in honom i mitt hjärta. Det är då saker började förändras. Det finns människor i vår omgivning, det finns säkert människor som du känner där ute, som slåss med de här tankarna liksom. Som går runt och tänker på saker som har hänt förr i tiden och jag vet inte allt det som sker. Det är till dem du ska säga, släpp in honom i ditt hjärta. Det finns ett ord på engelska som heter surrender. På svenska tyckte jag det lät jättekonstigt.
Det här är inte den där klangen. Surrender för mig, och jag ska översätta det på spanska, det är att ge upp. Och det är det vi måste göra. Vi måste ge upp det vi bär på, det vi tänker på, våra känslor, den längtan att det ska bli en kick. Så att han kan komma in och förändra saker och ting. Om vi går till andra Korintierbrevet. 13, vers 4. Det står, han korsfästes visserligen på grund av svaghet, men lever genom Guds kraft. Så är vi också svaga i honom, men ni ska få leva tillsammans med honom i Guds kraft som ni ska få känna. Alltså, till mig den här biten säger alltså att om jag lever tillsammans med honom så kommer jag att få känna hans kraft. Inte om jag bara säger ja, eller inte bara om jag går till kyrkan en gång i veckan, eller liksom jag lyssnar lovsång då och då. Utan om jag lever med honom så kommer jag också att få känna hans kraft. Vidare så står det, pröva er själva. Om ni lever i tron, pröva er själva. Eller vet ni inte mer att Jesus Kristus är i er? Gör ni inte det, består ni inte provet. Jesus Kristus, jag skulle vilja ändra till heligande idag. Den heligande lever i oss. Om inte vi tror på det. Hallå. Det är det det handlar om. Det handlar inte om en känsla. Det handlar inte om en kick. Det handlar om att tro. Tro att han finns i mig. Tro att jag med honom kan göra vad som helst. Och då kommer det att ske. Men inte annars. Inte annars, tyvärr. För som sagt, var går du till kyrkan en gång i veckan. Lyssna på lovsång då och då. Hjälp någon för att du känner för dig kanske då och då. Vad är vi för några? Tro är det viktigaste idag. Amen. Att tro på den heliga anden är i dig, bio med dig, gör med dig. Och då kommer det att ske saker och ting. Jag brukar ofta säga att Jesus gjorde sitt arbete, Gud gjorde sitt. Nu är den heliga anden som håller på att göra sitt. Och som pappa har sagt många gånger, vi lever i den heliga andens tid idag. Idag gör vi det. Och vad innebär det? Att det är idag vi ska kunna ta den där stegen och säga till honom, heliga anden, här är jag. Vad ska vi göra idag? Som jag sa, det är ingen känsla, det är ingen kick. Det är en person som bor i dig. Du är templet för den heliga anden. Jag har sagt det flera gånger, folk har till och med sagt till mig, hur tror du att den heliga anden ska flytta in hos dig? Du som röker, det är en rökig hus. I så fall har min heliga anden en bra gasmask, för jag vet att han bor i mig. Jag vet att han bor i mig. Annars har inte jag stått och skrikit där bak. Jag har inte höjt mina händer. Jag har inte stått och sagt det jag säger till er på grund av att jag känner det. Det är det han vill att ni ska veta. Jag finns i var och en av er idag. Släpp fram mig. Släpp fram mig. Det är verkligen dags att surrender, som det heter. Det finns ingenting vi kan göra i oss själva. Utan allt förmår vi tillsammans med honom. Han enda han vill idag är att alltså, du ska lyfta din hand och bara säga till honom, här är jag, ta tag i min hand, förändra mitt liv. Och han kommer att göra det. Han vill ha den där relationen med dig.
Jag älskar när pappa säger han vill att du ska sätta dig i hans knä. Wow. Men nej, vad gör vi? Vi sitter i sandlådan och bråkar med varandra om vems spare jag ska använda eller inte använda. Och vad menar jag med det? Jo, vi sitter och snackar dåligt om andra människor. Vi sitter och tänker på gamla saker som folk har gjort oss. Vi sitter och fantiserar om vad som ska ske om jag gör så här och så här. Men när du låter han bestämma, när du låter han leda dig, så vet du vad? Allt som kommer framför dig, det kanske blir jobbigt. Här. Men inte här. Och varför här? Jo, för det finns en annan också som vill bara förstöra för dig. Och det enda han kan använda, det är den här. Han kan ge dig dåliga tankar. Han kan få dig att öppna din telefon och göra andra saker som inte du ska göra. Sitta i Facebook eller whatever du gör. Det finns folk jag har sett i kyrkan som sitter med sina telefoner. Wow! Varför kom du till kyrkan då? Stanna hemma och använd dina sociala medier så kan du kolla på detta senare när du pallar och har tid. Det handlar om att ge honom den tiden han vill ha. Det handlar om att visa honom den respekten han är värd. Och nu snackar jag inte om Gud, jag snackar inte om Jesus, jag snackar om den heliga Ande. Det är bara tillsammans med honom vi kan förändra andra människor. Jag kan snacka en massa timmar. Jag kan vara jätteduktig på det. Men det kommer inte att förändra människor att komma ifrån sina synder och börja rätt väg. Utan det är bara den heliga Anden i dig som kan göra det. Men för det så måste du ha tro. Du måste tro. Och inte bara på söndagar. Du måste 3-24-7 som vi brukar säga. Det handlar om en makt som är så mycket större än vad du och jag kan göra. Det handlar om en makt som kan förändra varje människa i din omgivning. Vet du vad redan idag? Eftersom jag sa att den heliga anden bjuder dig redan idag när du går ut på gatan under andra mannen, de skakar. Fast du inte ser det, de skakar. Du kan få med människor som är sjuka, du ser inte det kanske, men de blir friska. Varför? För du har han i dig. Han lever med dig, han går med dig. Så tänk hur mycket mer du kan göra när du börjar tro på det också. När du börjar gå tillsammans med honom hand i hand och börjar göra det han vill att du ska göra. Hur mycket mer kommer inte att hända i våra liv? Jag har sagt det innan. Hur många av oss. Jag är den första som lyfter min hand. Hinner inte ens öppna ögonen och titta i telefonen. Idag har jag blivit lite duktigare. Jag öppnar fortfarande min telefon, men innan jag gör det så säger jag god morgon heligande. Det är därför jag säger lite bara. Förstår ni vad den här världen gör med oss? Han bor i dig, men du stänger in honom. Genom sociala medier, genom tankar du har, genom hur, som jag sa innan, folk har gjort dig eller folk kommer att göra till dig. Du stänger in han. Den heliga anden vill så mycket mer än bara barnkompis till dig. Han vill vara din hjälpare. Han vill vara din tröstare. Han vill lyfta upp dig och liksom verkligen visa dig som här är min dotter, här är min son. Kolla vad vi kan göra tillsammans. Det står också i Bibeln, det kommer komma den dagen vi kommer stå ansikte med Gud. Och vet du vad jag vill han ska säga till mig? Där kommer min älskade tjänare. Det är vad jag vill höra. Och inte bara liksom, jaha, där är du. Mm-hmm. Du har en helig ande hela tiden och vad gör du? Det vill jag inte jag höra. Eller höra det där liksom att det enda jag hörde från dig det var klagomål. Det enda jag ser att göra är att sitta på din telefon.
Det vill jag inte höra. Jag vill höra, där kommer min tjänare. Där kommer han som visste vem Jesus var. Där kommer han som visste varför Jesus dog. Han dog för att du och du och du skulle bli räddade. Den helige anden är här idag. Han är här idag. Och han vill bara att du ska lyfta dina händer och säga till honom, förändra mig. Gör vad du vill. Men vi måste säga det med vår tunga. Är du beredd att göra det? Är du modig nog att göra det? Eller som man säger i Skåne, är du kagig nog att göra det? Jag utmanar dig idag. Och jag menar verkligen utmana dig idag. Smaka på han. Så ska du se att det smakar ljuvligt. Det smakar gott. Han vill förändra ditt liv idag. Han vill hela dina sår idag. Han vill få dig att glömma det som skedde för 20, 30, 40, 50 år sedan. Som du fortfarande bär idag. Och det enda du behöver göra är att säga till han, här är jag. Kom fram. Stäng av din telefon 5 sekunder och säg till honom, här är jag. Det är vad han vill. För när han är med dig, ingenting är omöjligt. När han är med dig så kommer du till och med börja älska din värsta fiende. Galaterbrevet 2:20. Och nu lever inte längre jag, utan Kristus lever i mig. Och det liv jag nu lever i min kropp, det lever jag i tron på Guds son, som har älskat mig och utgivit sig för mig. Wow! Vilka ord! Vilka ord! Utan Kristus lever i mig. Med andra ord, översätter vi det lite grann. Den helige anden lever i dig. Den helige anden är som en frisk vind när det är som varmast. Det är som morsan sa, en regn som kommer när det är som varmast. Det är den helige anden. Och vet du vad? Han begär ingenting av dig. Förutom att du har tro. Det är allt han begär. Att du har tro. Amen. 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 Mami.